Carl Bertil Jonssons julafton går, om jag inte har räknat fel, för 44:e gången nu till jul. Och det är ju fantastiskt. Men ibland känns det som man inte har gjort något annat än Carl Bertil Jonsson, och det känns ju också lite frustrerande, måste jag säga. Ja, jag vet inte, jag har inte räknat om, men jag skulle tro att jag gjorde en 300-400 bokomslag ungefär på 60-70-talet. Jag hade en lite konstig princip. Jag fick böckerna naturligtvis och läste dem. Hade jag inte fått en idé i huvudet efter 30-40 sidor, så la jag boken åt sidan och ringde till förlaget och sa att det här går inte. Men så gick det till, och det var kanske förklaringen. Hade jag läst hela böckerna rakt igenom, så hade jag inte hunnit med så många böcker som jag gjort. Jag vill påstå att Dunderklumpet i stora delar också är en improviserad historia. Och det är ju ganska otroligt när man ser filmen idag. Men vi kom underfund med att vi hade nämligen dragit med oss en stillbildskamera också. Och den placerade vi alldeles intill filmkameran. Och när vi hade tagit en scen som vi inte visste hur den skulle bli, så tog vi en stillbild av precis samma motiv med samma ljussättning. Och den stillbilden hade vi väldigt nytta av när vi kom ner till Skåne. För då kunde vi nämligen göra stora diabilder av det här och lägga in och skarva på de här live-scenerna på det viset. Resan till Melonia, som inte är något annat än tecknad. Men jag vill också vända mig lite grann åt det jag sa förut, att jag tycker inte att det är rätt att sätta ett likhetstecken mellan animation och barnunderhållning. Lite grann var det ett sätt att försöka nå en ny publik. Därför att Resan till Melonia är ju en, ja, det vänds i alla fall mer till en vuxen publik också. Alltså barnen är ju en reminiscens från Dickens. Det är ju väldigt mycket Oliver Twist över barnen där i filmen. Och Plutonia hade nog inte blivit av om inte jag hade läst Maskinön av Jules Verne strax innan jag gjorde den här, vi skrev manus. Alltså jag slug och slagg. Jan Blomberg gör i Slug. Ja, och Allan Edwall gör Prospero. Att ha bra röster till en animerad film är jätteviktigt. Och det insåg jag nog väldigt tidigt.